Mina död under andra himlar är berättelsen om Francis, en ung skulptör som en sommarnatt sitter i taxin på väg från flygplatsen i Madrid och tittar ut på gatljusen som flyger förbi och känner tyngdlöshet rinna genom kroppen som en våg. Han svävar som om han flöt i vattnet. När han kliver ur bilen och tar ett steg så lyfter han som en heliumballong och driver bort över människornas huvud. Och i den känslan och i den staden träffar han en kvinna som han inleder en kärleksrelation med. Och hans förälskelse är som en hägring som brinner över öknen som är hans liv hemma i Göteborg. Det är berättelsen om deras kärlek och det är berättelsen om hur hela hans liv rinner genom några korta sommarmånader i Madrid. Skulle jag dö under andra himlen?